Världens starkaste man äter 8000 kalorier om dagen. Är det sant eller falskt? Sant. Det är falskt. Välkommen Magnus. Tjena. Stämmer det att världens starkaste man äter 8000 kalorier om dagen? Det är sant. Men det är så sjukt mycket mat. Hur orkar du få i dig allting? Det är så. Lägger man 8000 kalorier på bordet så här av lite skaplig kvalitet så blir det en hel del mat. Havren och mjölken kommer hamna i mixen ihop med proteinpulvret. Och sen däremellan så är det mycket kött, potatis och sallad. Ja. Hade jag vetat allt jag vet om kost idag så hade jag nog inte ätit fullt så mycket som jag gjorde. Hur kommer det sig då? Rent matematiskt så ska det se ut så här, för det ska stämma överens med hur mycket jag vägde då och hur mycket jag tränade. Men jag tror att jag lite grann chokar systemet. Att du får ett sämre upptag tack vare att jag äter så mycket mat. Jag tror att jag har haft ett lite lättare tillvaro och fått samma resultat om jag kanske har ätit 6. Istället för 8000. Ja. Men Magnus, vad är viktigast? Är antalet kalorier eller hur mycket protein man äter? Alltså protein, det är ju så här, det ska du inte ligga mycket mer än 2 gram per kilo kroppsvikt. Så att, jag skulle säga att det viktigaste är nog egentligen totala antalet kalorier. Mm. Men Magnus, vad var din favoriträtt? Vad åt du mest av? Jag vill också bli stor och stark. Ja, David. Oxfilé. Testa det. Det är jävligt dyrt, fan. Hur ska jag råd med det? Finns det något alternativ? Entrecôte. Världens starkaste man äter 8000 kalorier om dagen. Är det sant eller falskt? Det är sant. Men du, Magnus, vad är egentligen meningen med livet? Magnus, om du äter chokladbollar, vill du ha dem med kokos eller pärlsocker? Mellan mig och dig, Magnus. Justin Bieber eller Justin Timberlake? Får jag välja mellan de två, väljer alltid Metallica.